Som ägare eller föreståndare på McDonald's har du stort ansvar för att se till att din restaurang är en bra plats att vara på. En plats som är bekväm, inbjudande och framförallt säker. Du kommer att upptäcka att de viktigaste säkerhetsverktygen du har för att se till att allt fungerar smidigt och effektivt på din restaurang och för att trygga säkerheten för personalen och dina kunder är Ansel R102, brandsläckningssystem för restaurang och handbrandsläckare. Förhoppningsvis kommer du aldrig behöva använda denna utrustning, men om en brand trots allt bryter ut kan utrustningen hjälpa till att minimera skadorna och trygga säkerheten för din personal och dina kunder. Ditt Ansel R102-system inkluderar avancerad brandsläckningsteknik och är tillverkad av material av högsta kvalitet. Dock är det viktigt att din utrustning inspekteras och underhålls regelbundet för att garantera att den ger optimalt skydd. Som ägare eller föreståndare på McDonald's är det ditt ansvar att se till att detta utförs så att brandsläckningssystemet fungerar som det ska. Bra rutiner och enkla regelbundna underhållskontroller bidrar starkt till att hålla din restaurang säker och dina kunder tillfredsställda. Se till att följande steg utförs dagligen. Kontrollera att all matlagnings- och ventileringsutrustning är i gott skick, ren och underhålls enligt tillverkarens instruktioner. Kör alltid ditt utsugningssystem när du förvärmer, värmer upp, kyler ned eller lagar mat. Detta förebygger överhettning, vilket kan aktivera ditt Ansel R102-brandsläckningssystem. Se till att alla fettfilter sitter på plats. Användning av matlagningsutrustning utan korrekt installerade filter kan orsaka att fettavlagringar byggs upp i huven och kanalsystem. Fettavlagringar kan påverka luftflöde och temperatur och orsaka oavsiktlig aktivering av brandsläckningssystem. Se till att alla huvar vid tillagningsstationerna hålls rena och följer lokala föreskrifter. Instruera huvudrengörare att aldrig använda frätande rengöringslösningar eller ånga på smältbara länkar eller kablar. Se till att matlagningsutrustning och de omgivande utrymmena hålls rena. Om gasdriven utrustning används, se till att rökgaskanalerna är rena och utan fettavlagringar. Använd aldrig lättantändliga lösningsmedel eller rengöringsmedel när du rengör din matlagningsutrustning. Dessa produkter kan lämna kvar lättantändliga rester som kan leda till brand. Förvara inte heller lättantändliga material i närheten av matlagningsutrustning eller rökgaskanaler. Inspektera din matlagningsutrustning. Se till att utrustningen är väl förankrad och korrekt placerad i förhållande till rökgaskanalernas utblåsportar vid varje tillagningsstation. Felplacering i förhållande till rökgaskanal kan leda till att R102-systemet oavsiktligt utlöses. Riktningen och placeringen av R102-systemets munstycke får ej rubbas eller blockeras. Förändringar i munstyckets riktning eller blockering av sprutmönstret kan äventyra brandskyddet och säkerheten. Förankring av köksutrustning efter underhåll eller rengöring bidrar till att brandsystemets munstycke förblir rätt placerat i förhållande till matlagningsytan. Instruera all matlagnings- och städpersonal att undvika att slå till eller flytta munstyckena när du drar fram köksutrustning för rengöring och underhåll. Potentiella problem med munstyckenas riktning bör rapporteras och omedelbart kontrolleras av en auktoriserad Ansel-distributör. Se även till att kastruller, stekpannor, bestick och matlagningsutrustning ej blockerar brandsläckningssystemets sprutmönster. Utför en visuell inspektion av brandsläckningssystemets delar för att se om det finns tecken på korrosion, slitage eller skada. Kontrollera att anslutningarna inte är lösa och att inga munstyckshuvar saknas eller är fettbelagda när du inspekterar kåpan och köksutrustningen. Om en munstyckshuv är belagt med fett, ta bort det och tvätta med mild tvål och vatten. Se till att skyddet sätts tillbaka på munstycket. Se till att alla munstycksskydd är placerade korrekt över ändarna på varje munstycke.
Om ett munstycksskydd är skadat, sprött eller saknas, kontakta din auktoriserade Ansel-distributör för en ersättningsdel. Och kontakta alltid din auktoriserade Ansel-distributör för en systemutvärdering innan du gör några ändringar eller tillägg till en tillagningsstation. Ändringar kan påverka konfigurationen och därmed prestandan för ditt R102-brandsläckningssystem. Om du gör dessa kontroller till en del av den dagliga rutinen kommer det att bidra till att ditt Ansel R102-brandsläckningssystem fungerar på rätt sätt. Förutom dagliga inspektioner bör följande ske minst en gång i månaden. Kontrollera att de underhållsskyltar som tillhandahålls av den auktoriserade Ansel-distributören finns på plats och är synliga vid brandsläckningssystem och handbrandsläckare vid varje tillagningsstation. Titta efter synliga skador som kan hindra att brandsläckningssystem eller handbrandsläckaren fungerar korrekt. Kontrollera hela din anläggning för att vara säker på att manuella draghandtag och handbrandsläckare är lättillgängliga och ej blockerade. Kontrollera att du har åtminstone en handbrandsläckare som är särskilt utformad för bränder orsakade av matolja eller fett och kompatibel med ditt R102-brandsläckningssystem i matlagningsområdets omedelbara närhet. Beroende på din geografiska region kan brandsläckaren ha antingen K- eller F-märkning. Kontrollera också att det finns en 2,5 kilo Sentry ABC-class brandsläckare tillgänglig i restaurangen för att hantera andra potentiella brandfaror i enlighet med lokala föreskrifter. Utför en visuell inspektion av alla handbrandsläckare för att säkerhetsställa att tätningarna är intakta och manometern står i det gröna eller laddade området. Kontakta din lokala auktoriserade Ansel-distributör för assistans om du har några frågor om ditt Ansel R102-brandsläckningssystem eller handbrandsläckare. De kommer att hjälpa dig lösa eventuella underhållsproblem du kan ha upptäckt under din visuella inspektion och även säkerställa att du har rätt typ av brandsläckare i restaurangen samt att de är korrekt placerade enligt lokala säkerhetsföreskrifter. Förutom de visuella inspektioner du utför dagligen och månadsvis bidrar noggranna underhållsinspektioner utförda av din auktoriserade Ansel-distributör varje hel och halvår till att säkerställa pålitligheten hos ditt Ansel R102-brandsläckningssystem. Dessa kontroller är ofta obligatoriska enligt lokala brandskyddsregler. Det är viktigt att endast utbildade och auktoriserade Ansel-distributörer utför underhåll på ditt Ansel R102-system för att garantera att din installation sköts på rätt sätt. Serviceteknikerna säkerställer att inget har ändrats vad gäller brandfara och att brandsläckningssystem följer alla bestämmelser. Alla detektorer, drivgaspatroner, släckmedel med behållare, utlösningsenheter, rör, munstycken och slangar bör undersökas vid servicetillfällen varje hel och halvår. När inspektionen avslöjar defekta eller icke-auktoriserade Ansel-komponenter kommer komponenterna i fråga ersättas med autentiska komponenter för att säkerställa att systemet fungerar korrekt. Vid underhållsinspektionerna varje halvår kommer serviceteknikern utföra följande steg. Ditt R102-brandsläckningssystem desarmeras och patronerna tas bort och kontrolleras med avseende på tätning och vikt. Släckmedelsbehållarna tas ned och plockas isär för att kontrollera nivå och färg på släckvätskan. Utlösningsmekanismen inspekteras för att kontrollera att de inte har manipulerats och att alla utlösande funktioner fungerar korrekt. Det mekaniska draghandtaget testas manuellt för att säkerställa att den aktiverar systemet korrekt. Den automatiska driften kontrolleras och alla smältbara länkar ersätts eftersom många lokala regelverk kräver att de byts ut var sjätte månad eller oftare om det behövs. Fettavlagringar på länkar kan göra dem obrukbara. Om de smältbara länkarna försvagas kan det leda till att systemet inte fungerar eller aktiveras utan orsak. Regelbundet byte av de smältbara länkarna bidrar till att systemet fungerar korrekt. Om köksutrustningen är gasdriven kontrollerar teknikern att gasventilen för utrustningen fungerar. Om köksutrustningen är elektrisk kommer avstängningsfunktionen att kontrolleras.
teknikern säkerställer att rörinstallationerna är ordentligt fastgjorda, alla kopplingar är täta och att alla genomföringar i huven är tätade. Teknikern inspekterar och rengör också spridarmunstyckena samt kontrollerar att de är korrekta för den risk som systemet ska skydda mot och att varje munstycke är korrekt placerat och riktat. Om det finns matlagningsfett i munstycksöppningen eller om det finns rester av släckmedlet i munstycket vid inloppet för släckvätskans rör kan det bli nödvändigt att några eller alla rör demonteras för att kontrollera att de inte är blockerade. Munstyckenas gummihuvar kontrolleras för skador och slitage och byts vid behov ut. Om munstyckena har installerats med metallhuvar kontrolleras de för att säkerställa att huven lätt kan vridas på munstycket. Om de är skadade byts de ut. Nyare munstycken med större metallhuvar kommer att kontrolleras för att säkerställa att O-ringen på munstycket är ren och i gott skick. Om O-ringen är skadad eller saknas blir den utbytt. Slutligen bifogar tekniken en kontrollskylt eller etikett som verifierar tidpunkten för underhållskontrollen och namnger den som utfört tjänsten. En gång om året kommer din auktoriserade Ansel-distributör, förutom att utföra alla nödvändiga åtgärder för halvårsunderhållet, utföra följande underhållsprocedurer. Tekniken kopplar ur röret för släckvätskan från behållarens utlopp och kontrollerar att släckvätskans rör inte är blockerade. Sedan låter tekniken torr luft eller kväve flöda genom släckmedelsrören för att kontrollera att det finns en fri passage för spridning av släckmedel vid varje munstycke. Om det återigen finns matlagningsfett i munstyckets öppning eller om det finns rester av släckmedlet i munstycket vid inloppet för släckvätskans rör kan det bli nödvändigt att några eller alla rör demonteras för att kontrollera att de inte är blockerade. Slutligen måste alla munstyckenas gummihuvar och de O-ringar som används med de större metallhuvarna på den nyare munstycksvarianten bytas ut. Eftersom ditt Ansel R102-system är utformat för användning under högt tryck är det nödvändigt att flera nyckelkomponenter testas under speciella förhållanden var 12:e år eller var 10:e år enligt det europeiska direktivet. Under denna underhållskontroll utför din auktoriserade Ansel-distributör följande underhållsprocedur utöver de vanliga årliga kontrollerna. Tekniken utför ett hydrostatiskt test på släckvätskebehållarna i rostfritt stål i enlighet med lokala föreskrifter och fyller dem sedan med en ny laddning Ansel-X släckvätska med lågt pH-värde. Om systemet har röda kolståltankar kommer dessa tankar att ersättas med rostfria ståltankar. Varje fjärdedels tums gaslangmontering kommer också att testas eller bytas ut. Datumstämpeln på patronen kommer att verifieras. Patronen måste testas hydrostatiskt eller bytas ut åtminstone var 12:e år. Enligt det europeiska direktivet får drivgaspatroner inte testas eller fyllas på. Använda patroner måste kasseras på korrekt sätt och nya patroner måste installeras. Slutligen måste den utdrivande gasregulatorn på utlösningsmekanismen flödestestas. Förutom de olika R102-systemens serviceskeman måste alla brandsläckare underhållas i enlighet med lokala föreskrifter. Din auktoriserade Ansel-distributör kommer att hjälpa dig att avgöra vad dessa kräver och se till att din utrustning är ordentligt underhållen och följer lokala föreskrifter. Om alla rekommenderade och nödvändiga underhållsplaner följs bidrar det till att ditt Ansel R102 brandsläckningssystem och din K-Guard brandsläckare ger ett tillförlitligt brandskydd om det skulle behövas. Det är ditt ansvar som ägare av eller föreståndare för McDonald's att föra register över alla kontroller av brandsläckningssystemet varje halvår, helår och var 10:e eller 12:e år. Som ägare eller föreståndare är det dessutom viktigt att du ser till att personal och chefer har lämplig utbildning för de procedurer som ska följas om brand uppstår.
Att vara förberedd och reagera snabbt är avgörande för att skydda dina anställda och kunder samt minimera skador. Placera nödanvisningarna på en framträdande plats så att personal och chefer vet hur de ska handla. Se till att handbrandsläckare är lättillgängliga och finns utplacerade i hela köket och restaurangen. Använd gott omdöme och följ dessa riktlinjer om brand uppstår. Först ska alla andra evakueras från lokalen. Om R102-systemet ännu inte aktiverats automatiskt och det är säkert att stanna kvar på platsen, lokaliserar du det lämpliga draghandtaget och aktiverar systemet genom att dra ringen rakt ut med tillräcklig kraft för att aktivera ditt R102-brandsläckningssystem. Ring sedan larmtjänsten och stå beredd med en K-Guard handbrandsläckare. Om situationen förvärras ska all återstående personal omedelbart evakueras. Försök inte släcka bränder orsakade av matolja eller fett med handbrandsläckare innan ditt R102-brandsläckningssystem har manuellt eller automatiskt aktiverats. När brandsystemet aktiveras kommer bränslekällan för matlagning stängas av automatiskt. Om alla underhållsplaner följs och alla brandsläckare i enlighet med lokala brandskyddsföreskrifter bidrar det till att ditt Ansel R102-brandsläckningssystem och brandsläckare ger maximalt tillförlitligt brandskydd. Gott omdöme och korrekt utbildning för de anställda i hur man följer standardprotokollet i händelse av brand kommer också minimera skador och viktigast av allt hjälpa till att hålla människor säkra. Om du har några frågor är du välkommen att kontakta din lokala auktoriserade Ansel-distributör.